Efter det överraskande OS-guldet i fjol tilldelades mountainbikecyklisten Jenny Rissveds årets Victoria-stipendiat. Priset delades ut under firandet av kronprinsessan Victorias 40-årsdag på Öland, men på diplomet hade ett stavfel smugit sig in. Arrangörerna hade glömt ett S och stavat till Rissved istället för Rissveds. Något som först uppmärksammades i efterhand. Kai Wiestål, grundaren av Victoriadagen, säger att missen är olycklig.